Nu är vi på väg mot tävlingsområdet och det här är en sån här typisk dag när man känner att man har ingen jävla aning om vad man håller på med. Men ja, det blir nog bra. Jag har ju med mig cykeln här och all utrustning som jag har tänkt använda under tävlingen då. Så att tanken är väl att vi ska hitta till tävlingsområdet och sen gå på det här race briefing eller vad den heter då. Så nu är vi här på race meeting, så nu ska vi höra vad de säger. Vi kanske lär oss någonting nyttigt där. Ja, ska jag ta och sätta mig ner här. So what usually works is if you stamp the wooden boards, you bang the tables and you scream and shout. Ladies and gentlemen, welcome to the second edition of Ironman 70.3 Marbella! Och så sen plocka upp de här väskorna. Den blåa och den röda väskan som man ska fylla sina löpargrejer och cykelgrejerna med. Och så sen, ja, lite sådana grejer. Jag har inte ens hälften i huvudet vad jag ska göra, men det blir nog bra ändå. Jag får se om jag får igång wifi på min mobiltelefon, så kanske jag kan kolla i min fusklapp sen. Jag har ju haft lite så här tekniska besvär med min mobil. Jag körde ju fel när jag skulle köra bil hit. Google Maps la ju ner, så jag tog fel avfart, så jag körde i fel riktning ungefär en halvtimme och sen var det ett helvete att hitta tillbaka till rätt väg. Men det är sånt som händer. Ja, det löste sig det också. Okej, men då ses vi ute i tävlingsområdet då. Ja. Så där, nu är vi framme. Nu ska vi gå in här och registrera oss. Okej, nu har vi sista pusselbiten på plats här. Vi har lämnat in cykeln på växlingsområdet och fått en sån här grej som vi ska fästa på fotleden som registrerar tiden då. Och nu är det bara hem och vila. Då ses vi imorgon bitti då. Jo. God morgon. Okej, så situationen är som sådan nu att jag har haft feber sedan igår kväll. Eller det började väl egentligen redan där under eftermiddagen. Jag kände att jag var lite sliten i halsen. Och sen har jag legat och frusit under täcket sen klockan 4 igår kväll. Och jag har väl sovit ungefär en timme. Rätt orolig sömn dessutom. Men ja, vad fan, ingen kommer ihåg en fegis, så jag ska starta i alla fall och så får vi se vad det blir. Kanske hamna på akuten. Men vi har ju ändå kommit så här långt nu, så då är det bara löpa linan ut, tycker jag. Okej, men då ses vi sen om jag är vid liv. Om jag är fortfarande vid liv i eftermiddag, så då kommer jag fortsätta att filma. Det kommer att stå på min gravsten så här: han dog av hjärthinneinflammation. Men han dog med flaggan på topp i alla fall. Okej, ha en bra dag. Örnmalm over and out. Kanske för gott. Sådär ja. Då kan vi bocka av Ironman 70,3 från att göra-listan. Vad ska vi hitta på sen då? Skriv en kommentar, vet jag. Okej, nu ska jag bara rulla hem här och börja trycka i mig lite energi. För att nu känner jag att jag är ganska slut. Men det var riktigt härligt det här, bortsett från att jag som sagt hade feber igår och det kändes ju fan inte roligt att starta. Men ja, det gick i det här också.
Så loppet igår, det var en utmaning, det måste jag ju få säga. Alltså jag var inte riktigt pigg där under simningen. Alltså det var ganska höga vågor och från stranden då hade man som vågorna emot sig. Så då var det som bara, ja, då var det som bara lite jobbigt att simma. Men sen när vi vek av då åt vänster så då kom som vågorna så här jäms med. Och det gungade ju på rätt fint där, så jag var som rent sjösjuk. Och jag kände mig så jävligt stillamående. Plus att jag var ju som sliten också. Men det gick ju ändå. Jag tänkte så man får bara ta ett simtag i taget och så får hoppas att det löser sig. Och så sen cyklingen då. Ja, det var ju som en ren pest där i början, för att jag hade ju så bråttom till tävlingen också, så att jag hade ju inte ens hunnit gå till växlingsområdet och sätta fast vattenflaskorna på cykeln, så jag hade ju ingenting att dricka efter simningen, och jag tror att det var ändå kanske så här, vad kan det ha varit, 20 kilometer fram till första vätskestation, och jag var ju som rejält uttorkad då och ganska hungrig också, så att första 20 kilometerna, det var inte roligt. Men sen blev det successivt bättre och sen började jag få lite ont i, jag vet inte, typ vänster höft. Så då fick jag som sitta lite så här snett på cykeln. Men sen sista kanske 3 milen på cyklingen, så då gick det ju bra, tyckte jag. Det var ju mest bara att liksom försöka käka och hålla på, fylla på med energi inför löpningen. Och så sen var det ju bara nedförsbacke de sista 2 milen i princip. Det gick ju riktigt fort där, alltså shit. Det fanns ett tag där det gick så fort så jag började som så här wobbla. Och då kände jag att fan, nu måste jag börja bromsa här. För att hade jag vurpat i den hastigheten då hade man ju varit körd alltså. Och så sen löpningen, ja men den gick ju bra. Löpningen är ju roligt. Så att det var ju som mest en njutning tycker jag. Åtminstone de första 10 kilometerna. Sen började det bli ganska tungt. Man var ju som både slut i kroppen och bara less helt enkelt. Solen gassade ju på under hela loppet, så då fick man sig en bra solbränna där också. Men summa summarum, det gick ju det här också. Det är väl det jag kan säga. Och jag önskar att jag hade kunnat säga att men det var en rolig upplevelse, för det var det inte riktigt. Inte med tanke på hur det liksom började med feber och allt det där. Så att det var som mest bara att härda sig igenom tycker jag. Men ja, nu får jag helt enkelt återhämta mig här i några veckor och sen kanske man får köra igång med träning lite smått igen. Men då säger vi tack och adjö från Marbella och så ses vi igen. Så där, nu är vi tillbaka på säker mark igen. Tillbaka hemma i Torrevieja. Om ni har några frågor om triathlon generellt, eller varför inte frågor om Ironman 70,3, så då är det bara att ni ställer dem i kommentarsfältet. Jag svarar jättegärna på era frågor, för jag vill ju verkligen inspirera er till att delta i sådana här lopp, för att man kommer ju helt klart utanför komfortzonen, så att det blir som ett minne för livet att vara med på sådana här event. Om ni är intresserade av att se mer träningsvideos, så då har ni verkligen kommit till rätt kanal, för att jag kommer att fortsätta ladda upp träningsvideos här nu framöver. Det har ju gått in en hel del träning för att förbereda mig för det här loppet, och så jag har passat på att filma ganska mycket under tiden då. Den här satsningen började ju egentligen redan sommaren 2017. Jag bestämde mig för att jag skulle så småningom anmäla mig till ett sånt här lopp när jag kände att jag var redo för det. Och som sagt, då har jag filmat mycket under den tiden, under den här resan, hela vägen till det här loppet. Och så att det är bara att ni håller utkik efter nya videon här. Jag brukar ju posta videon varje söndag
Men om ni vill göra det enkelt för er så är det ju bara att ni trycker på prenumerera-knappen där och ring klockan, så blir ni meddelad varje gång det kommer upp en ny video. Hur som helst, jättekul att ni har tittat på den här videon, och om ni tyckte att det var en bra video så ge den en tummen upp. Och tyckte ni att det var en skitvideo så då får ni väl ge den en tummen ner då. Det viktigaste är att ni får en fortsatt bra dag helt enkelt. Och så ses vi nästa gång. Ha det bra tills dess. Adios.